Vi gråbröder skulle vilja framföra en hälsning, lyckönskan, önskan om Guds välsignelse för det nya medienätverket i WTN Nordic, Eternal World Television Network, som moder Angelica startade 1981, det har kommit till Norden nu. Det, för mig personligen är det en bönhörelse. När jag för första gången lyssnade på moder Angelica genom YouTube, så jag var helt hänförd. Jag förstod vad hon sa, vad evangelisation var. Hon säger att kärnan i evangelisation är att säga till alla: Jesus älskar dig. Det var det hon framkallade. Hon kunde ge det i sina gester, miner, orden, i skratten, tillrättavisningarna, när hon blev arg. Allting talade om just om detta. Hon var hänförd över det här budskapet. Jesus älskar varje människa. Och det var det hon ville framföra. Hon började så ödmjukt i sitt garage, i det lilla klostret i Alabama. Och det blev världens största katolska tv-kanal. Och det har nu kommit alltså till Norden. Jag är så glad för dessa eldsjälar som har velat starta, som har vågat göra någonting sådant. Det är precis som moder Angelica. Hon hade bara tittat på en tv-kamera en gång när hon blev filmad under ett föredrag och sa: en sån vill jag ha. Och så gick det. Nu hon kände hela världen. Hon är känd just för detta, att ge ett budskap om kärlek från himlen. Men också om vad vårt uppdrag är, att besvara den här kärleken. Inför moder Angelicas avslutning på sin jordiska pilgrimsfärd. Hon blev 93 år gammal. Hon fick avsluta sin pilgrimsvandring just på påskdagen 2016. Inför det, jag kände på mig att slutet var nära under det året innan hon gick bort. Och jag förberedde några häften här som vi delar ut i Jönköping. Bland annat moder Angelica och hennes ord av tro och visdom. En presentation av hennes liv. Och ett utdrag ur moder Angelicas bönbok. De delas ut här i vår församling för den som kommer och tar dem. Men jag skulle bara säga någonting om just hennes budskap. Vad moder Angelica stod för. Hon var Clarissa, alltså tillhör franciskanorden. Och hennes gren av Clarissorna grundades i Frankrike på 1800-talet. Och den ville liksom ge kärlek tillbaka, besvara Herrens kärlek genom sakramental tillbedjan. Så de har ständig tillbedjan av sakramentet i sitt kloster. Jag gjorde några citat, tog några citat och översatte dem. 93 stycken gjorde jag för att ära hennes 93-åriga liv. Och en sak som är väldigt dominerande i hennes andlighet, spiritualitet, det är att leva i nuet. Moder Angelica talar om detta. Du kan inte vara helig om du inte lever i nuet. Och helig måste du bli. Du har den här chansen. Gud vill att du blir ett stort helgon. Och det måste du bli nu. Missa inte chansen. Du har bara den här korta tiden på dig att bli det. Att förbereda dig för evigheten. Det förstår vi ju alla. Men många gånger så förlorar vi den här tiden vi har. Vi förlorar på uppmärksamhet på allt möjligt som inte är värt att uppmärksamma. Och det är det hon så att säga bankar i lyssnarna och tv-tittarna. Ta vara på den tiden som är nu. Och nuet, det är att inte dröja vid det som har varit. Gör inga djupdykningar i det som har varit. Fastna inte det som har varit. Oroa dig inte för framtiden. Utan lev i nuet, som nästan är som ett sakrament.
så som moder Angelica framställde det. Man tänker ju onekligen på broder Lawrence, ni vet karmelitbrodern, om det här att leva i Guds närvaro hela tiden, i nuet. Och det är ju det som helgonen gör. Att inte förlora tid, att inte förlora perspektivet i livet. Många gånger så gräver vi ner, vi fastnar i saker och ting. Jag räknar det som att gå bland tistlar och törnen, och så fastnar man i det på ett obehagligt sätt i livet. Och moder Angelica säger, gå vidare, lita på Guds försyn. Och så talar hon också om vad ett helgon är, för att vi är här för att bli helgon, vi är här för att bli stora helgon, säger moder Angelica. Jag hoppas att EWTN Nordic kan förmedla och ska förmedla detta till våra nordiska länder. Det kommer bli en massa översatta program, det kommer bli egna producerade program. Men just detta att förmedla det här som moder Angelica säger, och det är evangeliet. Bli helig, missa inte chansen. Ett skojigt citat vill jag ta med i den här hälsningen till EWTN Nordic, ni som ansvarar för de här sändningarna. Och det är moder Angelica som då har läst många av de här helgonbiografierna, och hon är inte riktigt nöjd över det. Hon är inte nöjd över hur man beskriver helgon. Hon säger så här: jag tycker om att sitta i sängen, äta karameller och läsa om helgonens liv i botgöring och självförnekelse. När jag var en ung novis brukade jag leta i böcker om ett helgon som var som jag själv. Jag behöver 9 timmars sömn. Medicinen jag tar kräver att jag äter 7 gånger per dag. Jag tycker om luftkonditionering och bekväma fåtöljer. Jag läste igenom alla de där helgonberättelserna men kunde inte hitta ett enda helgon som var som jag. Men till sist drog jag slutsatsen att det inte var helgonen som var problemet. Det var författarna av deras biografier. Jag brukar ofta säga att jag önskar att varje författare av helgonhistorier skulle borde dömas till 40 år i skärselden. För det har gjort helgonen till något overkligt. När du läser de där historierna inbillar du dig att helgonen var obefläckade och heliga redan innan de kom till. Men det är inte sant. Helgonen skulle vara det första att säga det, att det inte var sant. De åt, drack, sov, var frustrerade och blev utsatta för orättvisor. Helgonen var precis som du. Tänk om ni kunde tömma himlen nu och placera alla helgonen på en stor arena. Det skulle se ut precis som vi gör nu. Feta, taniga, unga eller gamla. De hade sina fel och excentriciteter. De besvärade andra. Det behövs ett helgon för att förstå ett annat helgon. Varje kristen är kallad att besvära någon annan. Det är precis vad helgonen gjorde. Moder Angelica, hon talade om att göra kristendomen rättvisa. Det är att vara en tagg i någon annans sida. Jag hoppas inte bara EWTN Nordic ska vara en tagg i andra sidor, men framförallt en inspirationskälla. Vi behöver inspiration allihopa för att leva evangeliet, för att vara Kristi sanna vänner och lärjungar. Vi behöver inspiration. Moder Angelica har inspirerat miljontals människor. Jag hoppas att också vi som tror på hennes sätt att förkunna, på hennes sätt att förmedla, att det blir mottaget med öppna hjärtan här i våra länder i Norden. Gud välsigne detta projekt. Gud välsigne dessa sändningar av EWTN Nordic, som vi gråbröder är med och hjälper till.